Ja, då är det kommer en liten vad du är här syns det som på vänsterkanten där. Det är en högerkant alltså. Och jag tillsammans helt kan man säga att vi var idag denna sömniga underbara maskvårdag. Fina plån. Så jag inte snubblar på. Du är inte inga benbrott eller så. Inga benbrott, nej. Vi gör ju så här. Nej, men det här med fallbrukar och sånt ju. Ja, det pratar så mycket om det, ja. Pratar så mycket om det, ja. Men de sker mest i hemmet. Ja, det gör det, ja. Nej, jag vill bara passa på att tacka dig så jättemycket för alla de här underbara melodierna som har både dansat och lyssnat och allt sådär. Ja. Och så måste jag passa på, för det är inte ofta man står på scenen med en kändis. Så jag tar tillfället i akt och så överlägger jag dessa små blommorna till dig. Och det finns några skivor kvar att alla som tycker det. Och så får ni ta lite lotter och sådär som har gått som ni brukar. Puss och hej!